Hultberg och vänder oss mot Torbjörn Tenghammar. Mm, ifrån Malmö. Och Torbjörn, vad tycker du om det här då? Ja, tyvärr så får man säga att det var ganska väntat besked som nu ändå kom. Jag förstår ju att Anna känner under omständigheten att det blir ohållbart och att situationen är omöjlig att hantera med så många då som uttryckt att förtroende nu då saknas. Så det var ju ett förväntat utfall på presskonferensen, så mycket kan man säga inledningsvis. Här i alla fall. Kan du se några konsekvenser för partiledningen i stort? Ja, det är ju faktiskt så att ansvaret för det som nu inträffar, och då menar jag det svaga opinionsläget, det kan inte bara ligga på en person, på Anna Kinberg Batra, utan det är ett ansvar som delas av flera. Det krav som vi nu framför från Malmös håll och även från några andra hittills är ju att hela partistyrelsen nu behöver ställa sina platser till förfogande. Så att valberedningen och partiorganisationen får möjlighet att pröva även deras förtroende. Mm. Och att en blivande partiledare också får möjlighet att bygga ett starkt lag runt omkring sig. Mm. Har ni förslag på efterträdare redan nu? Nej, det har vi inte. Utan det är ju en process då som nu får inledas. Hittills är det ju heller ingen som har uttryckt att det finns en sådan vilja eller ambition. Så nu får vi också se vilka då som träder fram, så att säga. Var det rimligt att tvinga fram en avgång på det här sättet utan att ha en efterträdare? Ja, ni vet ju inte om det. Det var ju som någon som nyss hörde jag att det kanske finns någonstans ändå, va? Men nej, den här situationen har ju inte på något sätt varit rimlig. Och det är ju ingen vacker bild av Moderaterna som nu visas upp för väljarna. Och heller vill jag säga då ingen bild av Moderaterna som jag känner mig igen i.